Fini le lundi là-bas, donc c'est les gars. N'embarquez pas dans la force. Contrôle, contrôle. La vitesse dans sa raquette, tu vas te faire. Ça. Thank you.
sort pas du lot en dernier, que de l'expérience. Allez, allez, allez. Ça. Allez. Pas prêt la the coaching rules on the 13 is this: you may not coach until the set is played. You may not coach after 11, you may not coach during the play, only after the set has been played. This is under 13. In the under 15, you may coach by the interval of 11 and the end of the set. By the interval of 11 and after the set. Super, super. Thank you.
Men jag tror att det går att läsa på det. Det kan man ju ja,
exakt hur man lägger ut. Det kanske man kan göra individuellt. Det kan man ju välja. Man kan ju också välja liksom, man får väl se hur, de har inte haft innan. De har inte haft innan. Nej, nej, nej. Det är ju tennisen där. Okej, de har inte, de har ju redan som måste. Okej, okej. Och det måste du ha. Ja, så det är ju en lag. Ja, det ska vara. Behöver man inte ha det för skolan. Man behöver inte gå för det. Men har de det är något som har en standardgrej på det programmet. Det här programmet, med de här ämnena som är kort, jag vet inte. Nej, det är så att man kan välja själv. Det är bara att göra som man gör. Liksom. Ja, det är så här. Det är en tid, så då är alla barnen i verket. Men det finns antal material på nätet också. Man kan läsa. Det är mycket så att det är lite att man har fått smaka. Du kanske har ringat att jag kommer an. Nej, men om hans namn stod där i mängden. Det ser ju mer avslappnad ut, det ser liksom tuffare ut mot motståndaren med tal. I singeln så ser det, man får säga sig som en loop, alltså på kroppsspråk alltså. Du går in och det ser ut som att du visar att jag kommer nog tyvärr tro henne. Istället för att gå in upp med bröstet och det här ska inte vara ägen henne. Det är jätteviktigt. Man kan inte gå in och nej, det är en massa förlorare som man jobbar. Det är liksom bara det som man har. Det går inte. Jag menar inte bäst med det. Ja, egentligen. Det har varit mycket bättre. Det kan vara lite sådär. Man vill ju. Man vill så himla. Jo, men det vill jag vara med. Jo, jag vet. Nej. Det är inte det jag menar. Jag håller med att du är rätt sämre. Du var jobba med de bitarna. Du var inte ensam att ta och tävla. Det var fler. Men du sa att man inte var det. Det är inte det. Nästa gång. Det ser ut som att du ska gå in. Titta mot honom i ansiktet lite grann. Visa att fan. Det är mer. Istället för att sitta ner i backen och dessa ser det. Just det här som träna på den mentala bilden som man ska ha. För att göra det lite stort. Exceptionellt. Man går in där och spänner ögonen och handen mot den. Ja, det är det. Men det är samma för sig. Det är skrämmande.